Och nu är vi glada att få presentera en person som har klassats som en av landets roligaste komiker. Ja, hur gick det? Hej Emma! Hej Jenny! Du är... Det var väl bra sagt ändå? Ja, det var oerhört fina ord här tidigt på morgonen. Jag är glad för det, tack så mycket. Jättebra. Du är här för att du är aktuell. Du ska för andra gången leda Guldbaggegalan. Men vi är ännu mer sugna på hur det går i På spåret, som också mig. Okay. Kan du berätta? Ja, det har liksom inte börjat visas på tv, men du vet ju hur det gick. Ja, jag vet. Jag upplevde ju det in real time, så att säga. Ska jag berätta hur det gick? Nej. Ja, nej. Men det kan jag inte göra. Nej, det går inte. Nej. Jag skulle bara vilja fråga dig hur din upplevelse... Jag har ju själv också suttit där på insidan. Ja. Vilken är din upplevelse? Jag var ju otroligt naiv. Jag liksom tänkte att nu vi kör bara. Det är lite lekprogram, det är ingen som ser det här. Men det är jättemånga som tittar på spåret tydligen. Det är alltid... Vi var med förra gången. Och sen så var det en vända till. Och då, jag blir alltid mer nervös andra gången, för då fattar jag vad det handlar om. Så jag var mer nervös. Och det är ju också fallet med Guldbaggegalan som du leder för andra gången. Andra gången. Ja. Också mer nervös i år. Men varför då? För att nu tävlar jag mot mig själv. Jag är så himla bra. Det är svårare tycker jag att tävla. Eller liksom jämföra sig med sig själv. Alltså man vill bli lite bättre den här gången. Men jag förstår att en erfarenhet från förra året det är att det är väldigt ängsligt det här med humor, anser du. Varför då? Ja, men alltså, det är svårt att skämta tycker jag nu för tiden. För det är liksom, jag har förstått att så här, det finns triggerord som folk går igång på. Det spelar liksom ingen roll vad skämtet handlar om eller vem man skämtar om. Har ett känsligt ord nämnts så blir det liksom en storm. Fick jag lära mig. Gör det något? Ja. Vilket, vad var det som gjorde det? Så kan man ju tänka. Gör det något? Man kan ju också titta på Ricky Gervais till exempel i Golden Globe som ju häcklar alla över alla gränser. Mm. Och det är toppen. Ja, precis. Ja, det är skitkul. Ja. Men han har ju också... Dels har han ju jobbat som ståuppkomiker i 1 miljard år. Mm. Och har liksom sitt sätt att skämta på som funkar. Och sen så... Han har ju jobbat in sig. Och som han också säger det där, så här, this is my last time. I don't care. This is my last time. Och det är ju en ganska skön... Men så är det ju inte det. Nej, det är det som är kul. Nej. Han ska göra det igen alltså. Nej, det vet jag inte, men det spelar ingen roll. Nej. Man tror inte på något. Och det är liksom... Men det där är ju inte bra i den bemärkelsen att det kan ju lägga liksom hemsko på kreativiteten. Hur påverkar det dig? Ja, men alltså, jag försöker att inte låta det påverka mig inför galan och på galan. Mitt jobb som komiker är ju liksom att tänja lite grann på gränserna. Så där. Men alltså, jag kan känna att det kanske påverkar min närvaro i sociala medier. Det är inte så himla... Ja, men det är inte som medverkan är På spåret. Man vaknar på natten efter och bara tänker helvete. Var det så för dig? Ja. En personlig erfarenhet som du delar med. Jag svor i TV. Men det var ungefär så. Var det när du trodde att den där tyska magikerna hette Sigmund och Freud? Jag gick i alla fall till final. Nu pratar vi om något annat. Det är Emma som är här. Det tog en sekund så korrigerade jag mig. Det kommer inte jag ihåg. Okej, ja. När i livet kom du på att du är kul? När gjorde jag det? Nej, men alltså, jag hade ganska så här hög status. Humor hade hög status när jag växte upp. Överhuvudtaget så tycker jag, liksom, när jag tänker tillbaka på hur det var att vara liten och växa upp, så var det mycket humor. Det var liksom Galenskaparna och... Det var Goldie Hawn och Chevy Chase och liksom Peter Sellers. Och... Ofta när jag träffar roliga människor som du så får jag någon slags bild av hur ni satt runt middagsbordet hemma och skämtade och liksom utmanade varandra. Liksom man var tvungen att vara lite på tå där över leverbiffen. Var det så hemma hos dig också? Det var ingen leverbiff hemma när jag växte upp. Men jag och mina brorsor skulle jag vilja påstå försökte bräcka varandra lite. Särskilt min storebror. Du sprunger i en frireligiös miljö också. Precis, vilket gör det där skämtandet lite extra roligt. För alla ser så himla snälla och vänlösa ut. Och sen så kommer de mest fruktansvärda saker. Och då tycker man att man är extra busig. Om det här med vad man får, det här känsligheten kring humorn. Ingår, religion kan ju vara väldigt känsligt. Det är ju en av de områden som det är lite känsligt att skämta om. Ja, precis. Men man kan ju inte skämta precis var som helst. Och när som helst, om allt. Där får man ju vara lite, känna av lite grann.
Men i vuxen ålder, med stigande ålder... Men tappar humorn i status då? För mig? Ja. Nej. Nej, så den följer väl med hela livet? Ja, det tycker jag absolut. Jag tyckte bara du punkterade att när du var liten så hade den hög status. Ja, men det formar väl en person att, att när man liksom blir uppmuntrad i någonting och förstår att det här är någonting som vi i den här gruppen tycker om. Så det har format mig i alla fall. Men att vara rolig kräver ju att man liksom, och att utveckla det antar jag, att man också omger sig med människor som tycker att man är kul. Ja. Ja, också. Vilka har de här viktiga personerna varit i din karriär? Ja, men ganska tidigt så träffade jag ju liksom embryot av det som sen skulle bli Grotesco-gänget, liksom Henrik Dorsin i spetsen. Som, då var jag 16 när vi lärde känna varandra. Och då var han redan en liten teaterlord på Lidingö där vi växte upp. Och hade han var liksom, farbror. Ja, ja, han såg mycket äldre ut då, vill jag också påstå. Och då hade han ju satt upp föreställningar där ute i 10 år och var kändis liksom. Så han har ju varit en jätteviktig sån person. Fick du göra audition då för att bli upptagen i hans liksom, grevskap? Ja, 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 exakt, fick jag det. Nej, det behövde jag inte göra. Nej, vi hade ju Kulturskolan, Saga Teatern där ute som satte ihop oss, kan man säga. Ska du sjunga på Gubbar i galan? Nu? Gud vad rädd jag blev. Nej, jag gillar ju musik och så det vore ju härligt att få till. Inledningsnumret kanske? Du har ju faktiskt provtryckt skämten på din redaktion och så vidare. Ja. Vilken, har de skrattat? Ibland skrattar de inte alls. Ibland, det är bekymrande när de inte gör det förstås. Då får man, Fast så där kan man inte lita på en provpublik. Alltså. Nej, men ibland kan det vara en trigger också när folk inte skrattar. Då får man säga det lite tydligare nästa gång bara. Mm. Jag tänker luta mig tillbaka där. Ja, du kommer i en har jag stol sett. Och så tänker jag se hur det går. Ja. Vi önskar all lycka också, mest är På spåret faktiskt. Ja, faktiskt. Ja. Okej. Ja. Måndag kan måndag ni skita det var lysande förra året, det kommer gå hur bra som helst. Emma Molin, mina damer och herrar. Tack så mycket.